Det blev otroligt komplicerat. För viss information ville jag inte berätta för Marie. För det var så fruktansvärt nattsvart prognos. Vi hade jobbat så hårt och så mycket och rest och flängt hit och dit. Då var jag rätt så trött. Och trött på att resa, trött på att liksom flänga runt och trött på Roxette. Jag var på väg till en presskonferens för Night of the Proms. Vi skulle göra Night of the Proms på hösten. Jag satt och spelade in här på vinden. Och Marie skulle vila sig för hon mådde inget bra. Jag höll på att packa inför resan. Och när det gått en timme eller en och en halv så går jag ner för att kolla tonart med Marie. Och då ligger hon med krossat huvud ner i vårt badrum. Jag blev ju så rädd så att jag blev nästan arg på henne först och frågade vad fan är det som har hänt. Jag vet inte, säger hon. Och jag märker att hon är inte riktigt med. Åh, nej, vad är det? Så man bara tänker, vad är detta? Jag fattar inte vad det är. Men det är bara att jag kommer ihåg ambulansen liksom. Sen kommer jag inte ihåg någonting mer. Och så ringer Micke och jag ringde till Per. Så jag visste inte vad jag skulle tro eller vad som hade hänt. Så jag satte mig i min bil och ringde under tiden. För jag tänkte att om jag inte åker till Kastrup så missar jag ju planet och missar jag allt. Men jag kan inte ha presskonferens om hon. Jag visste ju ingenting. Sen vaknade jag upp från nästa dag. Och jag var bara, vad fan gör ni här? Vad är det som har hänt? Liksom jag förstod ingenting. De sa att hon hade ett år kvar att leva. Jag har inte tid att dö nu. Prata kunde jag inte på lång tid, när det var som värst. Jag kunde inte få fram ord, så det var ett helvete. Jag har aldrig varit med om de här såna här grejer. Så att man går ju helt in i väggen på något sätt. Karolinska läckte som ett såll. Analyserna visste ungefär samtidigt som jag visste olika saker. Vi var ju tvungna att anställda. Vi hade 3 Securitas som jobbade dygnet runt. De kunde stå och ringa på porttelefonen. Minns jag den kväll Marie blev sjuk, stod de och ringde på till 3 på natten. Det var bedrövligt att de inte kunde visa större respekt. Det var ju så fruktansvärt, för dels var det då att man hade någon slags officiell roll gentemot media. Men sen var det här en av mina, en människa som står mig otroligt nära. Det var det värsta jag varit med om i hela mitt liv, tror jag. Det var helt, helt förfärligt. Och sen så grym kortisonbehandling också på det. Så jag hade ju så fruktansvärt mycket kortison så att jag svullnade upp hela ansiktet, hela kroppen. Från att ha varit så igenkänd över hela världen, så var det ingen som kände.